Hej allihopa och välkommen tillbaka till en ny video på min kanal igen. Ja, den här gången är vi ute igen och det är snö. Yes, mycket snö är det. Ja, yes. Ja, mycket snö, titta. Ja, vi ska åka pulka sen. Då ska jag visa, då ska jag göra en pulka challenge, ja, lite senare, idag. Ja. Och det är lite halt, så ni får ta det försiktigt om ni ska vara ute och gå eller någonting. Ja. Ja. För det kan vara halt alltså. Så är det. Och här har vi snö igen. Ja, jag har tagit på mig vanta, mössa och min vinterjacka nu. Så är det. Ja. Har vi snö igen. Och snö på trädet. Ja, det är fint. Ja. Titta. Mycket snö. Ja, jag gillar snö alltså. Det är roligt med snö. Och så finns det de som inte gillar snö, men jag bryr mig inte så mycket om dem. Så är det. Så länge jag gillar snö så är det bättre. Men i alla fall. Ja, strunt samma. Jag bryr mig inte så mycket om det. Nej. Ja, här var det snö också. Här vid linbanan. Vi ska ståka linbanan nu på vintern. Är det? Ska vi inte kanske gå? Nej, det ligger snö på den och nej, jag pallar inte göra den. Oj. Ja, det här är ett litet vinteräventyr faktiskt. Ja. Ja, man får passa på när det finns snö. Ja, snö. Ja, så är det. Tack för att ni har kollat på den här videon och glöm inte att prenumerera, kommentera och ge mig tumme upp för att missa nästa video. Hej då!